Vi är i Lundagård. Påven har precis passerat och här står tre damer som har väntat länge på påven. Hej, vad heter du? Karin Dubjär. Och du? Eva Gryt. Lena Eriksson. Hur länge har ni stått här? Ja, jag kom hit vid 10:30 ungefär. Var det som ni trodde? När han gick ju bara 2 meter ifrån er. Ja, det var det. Ja, det var fint att se dem, tycker jag. Mm. Varför är det viktigt att vara här och se detta idag? Ja, det är ju en ekumenisk samling. Mm. Vad tycker du? Nej, men det är ett historiskt vinslag på något sätt ändå som sker här med allt som är... När de ska mötas här nu kring underskrifter och allt det här, det är stort, tycker jag. Det är 27 år sedan den påven var i Sverige. Ja, men det är mer det som allt kring som handlar om också. Så att det, ja. Sen har vi gäster från Argentina. Hej, kom fram. Hej, vad heter ni? Josefina. Lourdes. Alejandra. Mm. Vad tyckte ni? Påve Franciscus passerade här 2 meter ifrån. Vad sa du? Jag är skakad. Det är fantastiskt att kunna se honom här. Varför var det viktigt att komma hit idag? För att hälsa påven. Och det är fantastiskt. Och jag... Ah! Wow! Jag är sån... Knottrig? Ja, och jag älskar han. Jag tror det är en fantastisk man. Som människa. Han älskar alla och hjälper väldigt mycket till alla. Och så har han ju varit ärkebiskop i Buenos Aires. Ja. Också. Hon! Ja, hon är från Buenos Aires. Si! Vad ska ni göra nu då? Hur ska ni fortsätta dagen? Jag ska titta massan på den... På tv där han är på Stortorget. Ja. Det är bra med den nya påven. Jag är jätteglad för att ha den möjlighet att kunna ha i den lilla Lund att ha påven här på besök. Så det är jätteglad för här i Sverige. Det var wow! Att kunna träffa tillsammans med protestantkyrkan och så dela sig kyrkan tillsammans. Det är så himla viktigt nu för hela mänskligheten, tycker jag. Så alltså 3 kvinnor med rötterna i Argentina, mitt i Lundagård. Tack ska ni ha.